Chego hui, o pie chego hui, sidor na yan triangle o tior oxa sidor na i tre olika kvadratar se figurandar, so servi figurandar. Visat vinklarna x plus y plus z är lika med 360. Det är den som vi ska utgå. Vi har ju triangel där, som jag kallar den till y, v, w. Så vet jag att den här är en kvadrat, så det här är 90. Så den här är en kvadrat, det är 90. Så den här delen, alltså w plus x plus 180 är lika med 360. Det vet vi redan där, alltså en hel runda så. Och vi vet också, jag skriver där uppe, y plus v plus w är lika med 180. Det vet vi redan. Okay. Så om jag ska räkna nu x där då. Vi ska räkna x här, från den här. Så drar vi både led med x med 180. X minus 180. Så har jag w. Den är 0, den är 0. Är lika med 180 minus x. Och det är nästan exakt samma allihopa. Men jag ska visa, den här är 90, den här är 90. Så har jag y plus y plus 180 är lika med 360. Jag gör exakt lika, minus y minus 180. Minus y minus 180. Så får jag vad heter det nu då? Y är lika med, den här är 0, den där är 0, är lika med 180 minus 1. Jag missade. Sen den tredje, då har vi den där och den. Så har vi V plus Z plus 180 är lika med 360. Så om jag subtraherar både led med Z och 180. Så den här är 0, den här är 0. Så V är lika med 180 subtraherat med Z. Nu har jag nu Y plus V plus W. Så y plus v plus w är lika med 180. Det vet vi redan. Alltså summan, vinkelsumman av en triangel. Nu ska vi titta på de som vi har gjort nu då. Y här är 180 minus y och sen x v. Här är den. Plus 180 minus z. Och sen w. Här är 180 minus x. Är lika med 180. Så om vi subtraherar båda led med 180. Med 180. Så får vi. Den är 0, den där är 0. Så har vi 360, den där och den där. 360 minus x minus y minus z är lika med 0. Adderar jag båda led med x, y och z. Alltså x, y, z. Den där är 0, den där är 0, den där är 0. Så har jag x plus y plus z är lika med 360 grader, vilket skulle bevisas.